Du kommer in jättebilligt i bolaget. På tal om att man som annan person än Castellum kan köpa castellum så Rätta mig om jag har fel, men du har ju varit inne och köpt. Aktier. Jag har varit inne och köpt mycket. Ja. Och det, är det för att du tittar på det, eller är det Nej men Jag långtidiga? tycker det är billigt. Jag har ju köpt... Eh, jag har ju publicerat att vi har köpt... även... Jag, jag, jag anmäler det ju det. Vi har ju köpt mycket nu under Q3 också. Så att jag, jag passar på att öka min ägarandel.